In i straffområdet. Viktor Elm går på den där. Släpper den till Romario. Romario med avslutet. Täcks undan. Här kommer det mera. Skott på nytt. Och det är mycket nära. För han ger den här gången. Ja, hörnorna är livsfarliga. Här var först Romario med läget. Kommer lite för tätt in på. Sen är det Anier som avslutar.